Nu är det Tommy, telefonerar. Normalt sett brukar ju Beppo ringa i Stockholm. Ja, alltid. Ja, just det. Lotta gillar han att ringa. Ringa Skåne, ska vi göra. Tjena, hjärtat. Jaha. Ja, det är konstigt. Jag testar en språklig grej som man kan bo. Tjena. Ja, jo. Välkommen till Copenhagen Malmö Park. Tjena, hjärtat. Det var Beppo i Göteborg som ringer dig. Hej. Hur är det? Jo tack, det är bra. Härligt. Du, en liten grej här. Jag och Laszlo, min kompis, vi låg här borta och filosoferade och gjorde snöänglar. Precis när liksom de här goa oljetankesarna och de här goa båtarna bryter ut som skäggiga clowner under Älvsborgsbron och bryter ut som Moses i vassen. Du vet, det är romantiskt. Så kom vi fan att tänka på det. Skåningar, fan vilket gött språk ni snackar där nere, va? Okej. Okay. Ja, men det är underbart, fan. Jag vet. Du, va? Kolla här, det är sån enkel grej som till exempel. Sju på engelska, vad heter det? Sjö. Sjö på engelska? Si. Vad heter det? Nej, det andra, det lilla. Det lilla? Nej, det vet jag inte vad du menar. Sjö på engelska? Lake, va? Lake, ja. Ja, men sjö, du... det var inte hav, ja just det. Lake, men det låter ju som en döing på skånska, om du är med mig. Lake. Lake. Alltså, ja, men det är så här. Du, vill du ta det här ordet, rymd, på engelska, säg det. Space. Space, det lagar man mat på i Skåne, va? Du ser vad... Du, nu får jag kö här. Är det någon? Men du är inte singel eller så, eller? Nej. Ah, okej, det kan vara så ibland. Ta det inte så hårt. Ha en bra dag. Detsamma, hjärtat. Fint. Hej. Hej du, hej. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Tommy. Telefonerar. Tommy telefonerar. Bara hos Nya Morgongänget på Mix Megapol Göteborg.